A harpoon, okay. If you need more weapons, just let me know. Mush. Do I have vivar? Oh, it's a farm. Hey, if you need some machinery patched up, come talk to me. You're on your way to Halai for a boat? Let's just hope that the monsoon didn't wash away your ear. Min inventory är full. Jag ska bara lämna lite skit. För min jävla inventory. Vad fan är det när man lämnar grejer till er då? Men jag vet det, men jag ser nu för fan inte. Är den där jag tror? Okej, ja. Där har jag. Came when you did. A lot of people have been dying around here. Vilket har vi? Okej. Tjockar vi den då. Ja, oh, så verkar sådana. Collectibles, blueprints, barbecue mod. Nailed mod, de har jag. Fan, är det någonstans? Okej, okay, jag kommer. Yes, yes. Min poke är lagad. Jag lagade även flamevapnet, man nästan så kallat. Bara för att det ska vara helt laget. Vad är du? Sitter bakom mig? Ja, så. Vad healar du då? It has to be here. Yes. Look at this. Worst vacation ever. Jag lotar skitmycket grejer. Han låg minsann in i huset. Då missade den där snubben in i huset som står och skriker. Vadå? Kan vara det. Jag trodde det var du som hostade för du gick in före mig. Ja, men spelar det någon större roll vem som hostar då? Eller vi startar här om vi går in på din nu, eller?
Ja, men ska vi starta och hosta då, eller? Drop out då, eller? Eller quit? What have we got here? Mr. Man, join. Så, ja. Ja, vi är tillbaka i stan. You need to find that fishing village. Of all the fucking luck. Just when it looked like we were finally escaping all this. What are you still doing here? You need to get to that village. Upgrade. Jag ska bara uppgradera lite. Barbecue blade. Ja, den kan jag maxa för fan, för den verkar awesome. Och min påk, den maxar jag också. Den gör inte så jävla supermycket skada, men force 370, så den är, det är ju rätt kraftigt så sett. Flare gun. Uppgraderar flare gun den också gör. Ett hack, ja. Ja, jag kan ha 4 vapen framme nu. Okej. Okay. Då fixar jag laga den då. Repair, meat mallet. Repair, upgrade. Egentligen har jag ju kör jag med fel vapen med den här jävla gubben. Jo. Det är ju sant. Jag föredrar ju power, men det var att den här gubben hade bättre, vad ska man säga, skills på annat. När Sven hade liksom bättre skills på annat med angående stamina och grejer. Och så spelar du inte någon jävla... Ja, men det spelar ju ingen roll egentligen vad man kör med för vapen. Det gör ingen stor skillnad om jag skulle ha en stor muskulös neger mot en liten spinkig vit kvinna. Kör då! New beginnings. Electrifying vad den vi skulle göra, ja. Yes. Den som trackar. Quest in progress. Ja, men du vet var vi skulle stanna. Jag ska fan prova det där malet här nu. Men, det var ju slön. Är du dum i huvudet? Yes. Here it is. All right, I've got it. Så det är ett batteri kvar. Let's take a look, shall we? All right, I've got it. Ja, där inne är det folk. Eller ja. Found it. Okay, so I've got all I need. Oops.
Just ja, fan, jag kan ju equipa flare gunnen. Jag kan ta flare gunnen här. Men det är inte Royal Hall. Vad var jag dog av? Jag fick en elgrej på mig. Ja, det där modet måste ha varit. Vad var? Åh, det... Vad fan? Vad gör du? Vad har du på med? Förlorade $50, jävla rörhörd. Nej. Fuck off. Vad är det? Maybe there's something we can use. Over here. Var kom han ifrån? Ja, ska vi dra vidare nästa quest eller? När då? Nu byter jag plats. Jag sa, ja. Det är någonting här. Det är en zombie där som dog, men som får få en andas och håller på. Vänta. Fan. Ofta missade det. Money.